att välja en ostligare kurs och runda allihopa, tror jag. God morgon och välkomna till UR-akademin. Som ni ser så är vi på en båt. Vi är på väg till Gotland där vi ska träffa Gun Hägglund. Idag har vi många spännande kurser vi ska se på, bland annat sällskapsdans, stenografi, kemi och kvinnohistoria. Men ni tar en titt på programtablon medan vi fortsätter mot Visby. Välkomna till Gotland och Visby. Visby som en gång på medeltiden var ett stort och viktigt handelscentrum i Östersjön. Idag strävar man efter att bli en kulturell knutpunkt här i för hela Baltikum. Och ett stort steg på den vägen tas i och med ett översättar- och författarcentrum som ska bli till ganska snart. Landshövding Torsten Andersson vet allt om det här. Jag har varit med från början. Ja. Det var en idé som väcktes under författarkryssningen. En båt som lade till här nere i Visby med 300-400 författare. Var det i våras? Det var i våras, Det var i början av mars. Och vi hade en mottagning på residenset. Och det är kanske inte där som de bästa tankar väcks. Men faktum var att man berättade då, författarförbunden kring Östersjön, att man hade märkt att det finns ett mycket, mycket stort behov av översättare när vi nu har fått en ny värld andra sidan Östersjön. Och man var också klar redan från början att om det skulle inrättas ett översättarcentrum så borde det förläggas just här till Visby. Och det har ni ordnat på snabbast tänkbara? Det har gått väldigt snabbt. Vi fångade upp idén omedelbart här i länsstyrelsen och även i kommunen ställde upp. Och sen mötte vi en entusiasm överallt. I Svenska författarförbundet, också i de andra ländernas författarförbund. Och ingen tvekan om att det skulle etableras och ingen tvekan om var det skulle förläggas. Och sen har vi haft en utredning som har gått igenom detaljer. Och egentligen har idén hållit rakt igenom endast med en nyans. Vi talar nu om ett författare- och översättarcentrum. Det har nämligen visat sig att på en del håll så är författare, översättare och vice versa. Och dessutom att författare i de här nya länderna har stort behov av att träffa sina kollegor här västerut. Och så hur ska verksamheten drivas här? Ja, här finns två fina hus mitt belägna i Visby med den här fantastiska utsikten. Med medeltidshus runt omkring och domkyrkan som närmaste granne. En fantastisk miljö. Havet utanför. Havet utanför. Mm. Vackert är det här Visby. Och det är två hus. I det ena huset ska man dock kunna bo och jobba med sina översättningar. Så i det andra huset ska det kunna finnas seminarier och samlingar av olika slag. Och här ska finnas alla resurser som krävs för en översättare, för författare att vistas här. Det är ett stort bibliotek, lexikon förstås, datorutrustning och allt sådant som krävs för att underlätta arbetet. Hur många ska kunna bo på en gång och hur länge får de vara kvar? Ett tiotal översättare ska kunna finnas här samtidigt. Och de ska väl kunna finnas här några månader, kanske upp till ett år. Det får finna de exakta formerna. Vem ska bekosta allt det här? Ja, vi har alltså funnit en väldig uppslutning kring det här överallt. Men tanken är att det här ska ändå vara en svensk finansiering. Vi här på Gotland är beredda att ställa upp också fortsättningsvis. Men vi har bett att staten ska gå in med en del medel. Både för att rusta upp de här lokalerna, det är en mindre peng som krävs för detta. Och sen ett årligt bidrag också för att klara upp det hela. Och kommunen bjuder på billig hyra, har jag hört. Ja, de har i vart fall lovat att ställa upp. Och vi från länsstyrelsen är beredda att satsa. Därför att vi tycker så här, att det här är kanske det första riktigt konkreta projektet i alla de drömmar vi har att göra Visby Gotland till återigen ett centrum i Östersjöregionen. Och vi har ambitioner, som du sa, att bli en kulturell mötesplats. Men det är inte bara det, därför att vi har funnit att
det mesta börjar med kultur. Finns det inte kultur så är det knappast möjligt med en långsiktigt handelsutbyte. Så det är både och. Det är både kultur och handel och sådant. Och det här är en start. Och ett fint kulturutbud och ett kulturliv, det gynnar också inflyttning. Det är väl lite grann sådana tankar med. Ja, och faktum är ju att det finns ju ett fantastiskt kulturutbud redan i Visby. Helt enormt. Och inte bara på sommaren utan året runt. Och det här kommer att bli en ytterligare stimulans. Det är ju en fantastisk utsikt. Det är fint, va? Ja. Jag säger att Medelhavets stränder kan inte matcha den här utsikten från Högklint strax söder om Visby och ut över Visby och bukten hitom. Neapelbukten anses vara oslagbar, men det tycker jag inte. Och ändå så ska vi be oss i Medelhavsländerna nu. Ja, vi ska det. Vi ska det. Det gäller språkkurs i spanska. Ja, och det gäller det tredje avsnittet ju, i spanska, den nybörjarkursen som vi har. Och det handlar om Carmen, som är vad då? TV-producent. Och Juan, som är? Lärare. Ja. Och de träffas på tåget till Madrid. Men de vet ännu inte att de ska jobba tillsammans. Så det blir nog förvecklingar, tror jag. Mm. Buenos días. Un momento, por favor. Hasta luego. ¡Uy! ¿Qué desea? ¿Está el señor Escudero? ¿Qué? El señor Escudero. ¡Uy, perdón! ¿Qué desea? El señor Escudero, por favor. ¡Uy, no! No está. ¿Y la señorita Barrio? ¿La señorita Barrio? Espera un momento. ¿Es usted el señor García? No, soy Luis Cánovas. Uy, ¿Luis Cánovas? Pues no, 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 no. La señorita Barrio no está aquí. Gracias. Cuidado. Perdone, lo siento. Nada, nada, no se preocupe. Adiós, hasta luego. ¿Qué desea? Buenos días, ¿qué desea? ¿Está la profesora? Buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué desea? ¿Está la profesora Escudero? No, no está aquí. Gracias. Espere un momento. Buenas tardes, el señor Nieto. Sí, un momento, por favor. Julio, Julio, Julio. ¿Es usted el señor? Señor Prado. Señor Prado. ¿Es usted el señor Prado? Sí, soy yo. Buenos días. ¿Es usted Julio Nieto? Sí, sí, soy yo. Encantado, yo soy Carlos Conde. ¿Qué tal? Buenos días, Carmen. Hola, buenos días. Roberto Mauri, Carmen Alonso. Carmen Alonso. Ah, encantado. Encantada. Adiós. Hasta luego. Hasta luego.
¿Qué desea? Buenos días. ¿Está el señor Ibarra? Un momento, por favor. ¿Diego Ibarra? Sí, sí. Espere un momento. Por favor, ¿está Diego Ibarra? Un momento. ¿Es usted Juan Serrano? Sí, soy yo. Sí. De acuerdo. Tercer piso. Muchas gracias. Ricardo, un momento. No, no está. Soy Diego. Sí, un momento, por favor. Sí. Sí. Buenos días. Hola, ¿qué tal? Sí, sí. Sí. ¿Se puede? Pase, adelante. Adelante, adelante. Buenos días. ¿Dónde están mis gafas? ¿Dónde están sus gafas? Sí, mis gafas. En... Ah, aquí. Gracias. Ah, es usted Luis Cánovas. Un momento, por favor. ¿Dónde está el sobre? ¿Dónde está el sobre? Ah, sí, está allí. Dieciséis, cuatro, dieciocho, veinte. Mil, dos mil, tres mil, cuatro mil. 5.000, 10.000 y 15.000. Gracias. De nada. Doce mil, 13.000, 14.000, 15.000. Hasta luego. ¿Se puede? Adelante, pase. ¿Se puede? Adelante, pase. ¿Se puede? No, no, un momento. ¡Adelante! ¿Dónde están? ¿Dónde están Juan y María? ¡Juan! ¡María! ¡Juan! ¡María! ¡Estamos aquí! ¡Estamos aquí! Perdón, por favor, ¿dónde están los huevos? Aquí. Oh, perdón, gracias. ¿Dónde está Francia? En Europa, Emilio. Francia está en Europa. Francia, aquí, aquí está. El pleno del Congreso aprobó hoy las conclusiones de la Comisión de Incompatibilidad. Adiós. Hasta el lunes. Hasta luego.
¿Se puede? ¡Adelante! ¿Qué desea? Soy Juan Serrano. ¡Ah, el profesor Serrano! Sí. Pase, profesor. Yo soy Diego Ibarra. ¿Dónde está el sobre del profesor? Aquí. ¿Y las fotos? Están allí. ¿Dónde está Carmen? Allí. Espera un momento, por favor. Diez. Once. Doce. Trece. Catorce. Quince. Por favor. Sí, dígame, profesor. ¿Dónde está el baño? Allí. Gracias. ¿Y el profesor? Está en el... Aquí está el profesor. Esta es... Carmen Alonso. Y este es... Juan Serrano. Es Carmen. Es Juan. Es Diego. Es Carmen. Está aquí. Está en la calle. Está en la oficina. Está aquí. Ahí. Allí. Este es Juan. ¿Es este Juan? No. Este es Juan. Este no es Juan. ¿Qué desea? Buenos días. ¿Está el señor Ibarra? Un momento, por favor. No. No está. ¿Es usted Juan Serrano? Sí, soy yo. ¿Se puede? ¡Adelante! ¿Dónde está Carmen? Allí. Once, doce, trece, catorce, quince. Vi vänt kameran söderut, vi har fortfarande den gotländska västkusten, den höga branta, bakom oss. Och i den här miljön har väl jag lite svårt för att koppla om till en kurs i stenografi. Men du kanske klarar det nu, Andreas. Ja, det kanske jag gör. Vi ska nu se det tredje avsnittet i vår kurs i stenografi. Och idag så ska Anna-Karin försöka lära Bengt bokstäverna V och K och orden om och inte. Så då får vi se hur det går. Nej, men det ska de klara, tror jag. Och kan få titta på utsikten en stund först. Ja.
Välkomna till tredje lektionen i vår stenografikurs. Anna-Karin, jag tror att vi skulle redan från början egentligen säga, vad kan det vara för mening med att lära sig stenografi, de som nu följer den här kursen till exempel? Ja, jag tror att ni som följer den här kursen ska tänka som så att det här har jag för min egen skull. Det är anteckningsstenografi vi sysslar med. Det är de som sitter på konferenserna, ni som arbetar i arbetsgrupper och stenograferar för egen skull. Det är det här ska vara till. Eller skriver i dagboken? Eller? Eller skriver i egen dagbok, ja. Vi har mycket i dagens lektion, så det är bäst vi kommer igång. Vad var vi var på D och T förra gången? Ja, kommer du ihåg? D är i... Då började med en enda bokstav som alltså är ett ord, va? Ja, vi sa ju att varje bokstav är också en förkortning, ja, eller ett ord. D R I M O R A, Mora. Ja, och här är det viktigt att ni håller lutningen. Ä går rakt uppåt, I är mera snett, precis som A i slutet på Mora. M O R A, så sett. Mm. D R I Mora. Mora är en... Vad står det där? Nu var det svårt. Mora är... Och så E för N. Här är ett nytt, en ny bokstav. Det är B, kommer jag ihåg. B. B. Och så spetsig vinkel till ett långt vågigt streck, ett Y. By. Kommer du ihåg den här då? Nu är det förkortningar på gång igen. Mm. Den lilla krumeluren där, det är ju T, som så säger lite D. T, och så är det långa Ä-strecket. Det är då? Det är. T är det. Och så sätter vi ihop det med Ä. Det är det enda ordbild man sätter ihop egentligen. Det är. Det är två ord som ingår i ett tecken, så att säga. Men det är inte vanligt då. Det är. Ja. Och här ser du proportionerna mellan D och T. D. Vi ska bilda en mening här nu. D. Det tar. Jag har skrivit om igen här. Det tar igen, ja. Ja, och fortsätter jag meningen. Nedböjd cirkel, om man kallar för det, S, I, det ska vara en prick, va? Sin, B, I, L. Där får du ta om. Ta det där igen. D. Nu får du gissa lite också här. D. Uppåt pricken är R, kraftigt lutande kortsträck, reser, R igen, reser. Nu har du gjort någonting igen här. M och så ett E, va? M, E. Det måste bli en förkortning av med, förslagsvis. Med, ja. Låter mer talspråk kanske. Jag skriver igen. D, reser, med. Sin hade vi förut. Sin B med den spetsiga vinkeln där. Ett långt rakt vågrätt streck i Å. Bå. Och så leder T-kroken här. Båt. B, Å, T. Här är det viktigt också att ni ser skillnaden. M och E, då är det mjukt. B och Å, då är det spetsigt. Ja, för det är ju så att det här med vinklarna mellan bokstäverna, så att säga, det är också något som så att säga, är betydelsebärande. Ja. Om det här hade varit, en annan bokstav, om det hade varit en mjuk böj där. Då blir det någonting annat, ja. Ja. Mm. Ska vi sådär? Gå vidare? Ja. Jag ska skriva ett namn här uppe nu och vi börjar med M igen. Vi får se om du kan läsa det. Ja, M, den välkända kroken. M, och så lutar det där ganska lite, alltså ett A. Ma, R-pricken. Och det måste vara ett T här, då kommer det direkt på. Mar. Långa Martin, en pricken neråt igen då. Och vad gör Martin? Ja, vad kan han göra?
Han börjar med L i alla fall. Lå, ja, för det är då. Lå, neråt i en. Låna, uppåt, prick, är lånar. Det ska man prick där. Lånar. Och vad han lånar är B, O, T. Och sen, ja, sen författas någonting. Båten. Ja, precis båten. Så. Martin lånar. Vad lånar han nu? Bilen. Bilen. I båda de orden har vi tagit bort ett obetonat E. Det hörs inte och du behöver inte skriva det. Båten och bilen. Ja. Båten och bilen. Mm. Ja. Vad kommer nästa? Båten och bilen. Ska vi fortsätta? Ja. Mm. Ska vi lära oss några fler konsonanter? Ett V och ett K. Och då, ja, då var det vi sa nyss här, va? Nu strecket neråt som kunde varit B, men genom att det vart en böj då så blev det inte vart något annat, nämligen V. Då kan v. vi se skillnaden mellan B, O, T och V, O, T. Det är en ganska liten skillnad, det gäller att man är tydlig här. Ja. B med knix där, båt. Men här var det alltså inget B utan ett V alltså, V, våt. Och det är så skillnad med att jag skriver M, A, L, då är det runt. Men skriver jag rakt ner där så får jag... Det där vart väl en mal, det var jag kan säga. Och det där blev bal. Mm. B, A, L, N, vad får jag då? Balen. Mm. Ja, men alltså det där med E som är borta. Det obetonade E som vi tar bort. Balen. Ja. Mm. Och det här är ju viktigt att komma ihåg att man gör skillnader mellan proportioner, tecknen, storlek och spetsigt och runt. Och det betonas också i kursheftet som ni kan titta på exemplen där. Mm. Och som också har förts in i det som är Melins system, det är två tecken som vi också kommer använda i kurshäftet. Det är det här stora omtecknet och det är ett inte-tecken. De kommer ni också stöta på. De är alltså... tecken som står så att säga för sig själva. Om lutar neråt över strecket så och inte en lång båge. Ja. Och det här gör man av praktiska skäl. Därför att det visar sig ju att man läser fel annars om man inte gör rätt i proportioner och med vinklarna. Om man inte inför detta omtecken och inte tecken, då läser man fel. Mm. Vad kan man läsa fel menar du? Här till exempel, om du gör inte som det står i läroböckerna så ser det ut så där. Och där har en liten ordbild som ser ut så där. Och de blir väldigt lika om man skriver fort. Det där är ett A och ett T alltså. Ja. At. Inte och att. Och därför har man fört in ett långt inte-tecken istället. Ja. För att förenkla. Där det här med att som du tog upp här, det står ju faktiskt at som man ser det här va? Ja, men... där har du det med dubbelkonsonant igen och att man trycker, inte skriver två T. Om jag gör ett streck rakt uppåt så där nu, vad får jag då då? Det måste ju bli E, T, ett. Ett och att. E, A. Nu börjar vi komma till slutet på vår programtid för idag. Ja. Har du någonting att säga till tittarna? Nej, men jag tycker ni ska fortsätta öva hemma på de tecken vi har visat i det här nu då. Öva på om och på inte. Och på V och på K. Välkomna igen om en vecka. Ja, här sitter vi, Andreas och jag har det ganska gott framför Visby gamla ringmur i höstsolen i Östergravar som det heter. Men hur har de det där nere i Madrid, tror du? Carmen och hennes kompis? Ja, han Juan heter han, läraren. Ja. Ja, vi får väl se. Jag tycker vi fortsätter nu och tittar på andra delen här av Viaje al Español. Thank you.
Buenos días. Buenos días. ¿Qué desea? Una habitación individual. Un momento, por favor. ¿Con baño? Sí, sí, con baño completo, por favor. Muy bien. Habitación número 48. ¿Su nombre? Luis Cánovas. Señor Cánovas. ¿Cómo se escribe? ¿Con B o con V? Con V. ¿Me da su carnet, por favor? ¿Dónde está mi carnet? Ah, aquí está. Gracias. Oiga, ¿son suyas estas gafas? No, no son mías. Esas gafas no son mías. ¿Son suyas? ¿Cómo se escribe vaca? Esto es una vaca. ¿Y cómo se escribe vaca? Con B. No, no. Con B, no. Con V. Se escribe así. ¿Me da su permiso de conducir? ¿Me da su permiso de conducir, por favor? Esa chaqueta es mía. ¿Suya? Oiga, esa chaqueta es mía. ¿Suya? Sí, mía. Ah, ¿es suya? Perdón. Buenas tardes. Sí, dígame, ¿qué desea? Una habitación individual con baño. ¿Su nombre? Juan Serrano Rivera. ¿Cómo se escribe? ¿Cómo se escribe Juan? No, ¿cómo se escribe Rivera? ¿Con B o con V? Con B. Espera un momento. ¿Me da su carnet, por favor? Su llave. Gracias. ¿El ascensor? Está allí. Gracias. Buenas tardes. Oiga, por favor. Sí, dígame. ¿Son suyos estos libros? Ah, sí. Son míos. Muchas gracias. Oiga, oiga, por favor. Ese libro es mío. Ah, perdón. Diez, once, doce, trece, catorce, quince, dieciséis, diecisiete, 18. Hola, mamá. Hola, hija. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. ¿Cómo se escribe viaje? ¿Con B o con V? Con V. ¿Con G o con J? Con J, David. Gracias, hermana. ¿Y cómo se escribe carretera? Así. Carretera. ¿Con dos R's? Sí, como... ¡Socorro! ¿Como socorro? Dos zumos de naranja, por favor. ¿Qué para tomar? Póngame dos zumos de naranja. ¿Dos zumos? Sí, dos.
tarjeta. Pero... Perdón. ¿Y aquí en Madrid? ¿Tiene teléfono? Ah, sí. El 2, 24, 35, 56. Gracias. Adiós. Adiós. ¿De quién es este bolígrafo? No, no. Mío no es. ¿De quién es ese bolígrafo? Es mío. Gracias. Hasta luego. ¿Qué van a tomar? Un café con leche. Buenas tardes, ¿qué van a tomar? Un café con leche y un whisky. ¿Tiene usted teléfono? ¿Tiene usted teléfono? Sí. El 4, 32, 97, 89. ¿De quién es? ¿De quién es el coche? ¿De papá? No, no es de mi padre, es mío. ¿El señor Serrano? Sí, soy yo. ¿Esto es suyo? Ah, gracias. ¿Dónde...? Estos billetes de avión son suyos también. ¿Míos? ¿Son suyos o no? Sí, sí, son míos. Por favor, ¿dónde está la cafetería? En el primer piso. Gracias. De nada, hasta luego. ¿Qué va a tomar? Un café con leche. ¡Señor Rodríguez! ¡Señor Rodríguez! Oiga, por favor. ¿Es usted el señor Rodríguez? No, no. Perdón. ¡Señor Rodríguez! ¿Qué teléfono tiene el hotel, por favor? El 2-27-47-54. 2-27-47-54. Señor Rodríguez. Soy yo. Señor Rodríguez. ¿De quién es este café? Suyo. ¿Y esto? ¿De quién es? Dígame. Un momento, Óscar. Carmen, tu novio. Carmen. Carmen. Soy Juan. Perdón. Este
es mi libro. Este libro es mío. Son sus gafas. Las gafas son suyas. Ese libro es mío. ¿Y mío? Es nuestro. Este libro... Ese libro... Aquel libro... Esta mujer... Esa mujer... Aquella mujer. ¿Me da su carnet, por favor? ¿Son suyos estos libros? Ese libro es mío. ¿Cómo se escribe viaje? ¿Qué va a tomar? ¿De quién es este café? ¿Qué teléfono tiene el hotel, por favor? El 227-47-54. Sí, sí. ¿A dónde? Otro a Palma de Mallorca. Otro. Sí, otro. Un momento, por favor. 26-34-82. Hasta luego. Vi förflyttar oss raskt med TV:s hjälp från Gotland och till Ryssland. Det vill säga vi ska fortsätta en resa dit som vi påbörjade för 14 dagar sedan med en buss full med insamlade kläder och med fyra entusiastiska ungdomar som jag har två av dem med mig här i studion. Det är den manliga hälften av expeditionen. Det är Fredrik Aston och Anders Fransson. Välkomna hem får jag säga eftersom jag inte var med här i studion för 14 dagar sedan. Vi kom alltså till Jelatma förra gången. 40 mil tror jag, sydost av Moskva. Mm. Och närmare bestämt, var har vi hamnat? Nu har vi hamnat på själva barnhemmet. Och där kan vi då se barnen och så vidare. Det här barnhemmet har fungerat i 40 år nu som barnhem. Och det är en stor gammal byggnad. Som då, ja, barn från 7 till 18 år är på det här barnhemmet. Hur många då? Det är 205 stycken och de lever här runt om placerat i sovsalar. Och det här själva mitt stora byggnaden, det är skolbyggnaden så att säga. De var ganska nervösa eller blyga mest när vi kom. De hade fått reda på några dagar före då att vi skulle komma. De trodde inte riktigt på det. De trodde att det var ett skämt först. Vi ringde och försökte att prata här. Vi hade fixat en tolk som pratade med oss. Eller som ringde till. Mm. Barnen, de var lite sådär... De var nyfikna, men de var blyga. Men det där släppte ganska fort. Så då kom de och sprang in på. Hur fick ni tag i just det här barnhemmet? Kanske ni redan har berättat om, men jag tycker det kan upprepas. Ja, det var en förening som heter Ryska Barnhem här i Stockholm som gav oss adressen. Då. Vi kom fram och så valde vi ut några... Ungar som fick hjälpa till och lasta av bussen. Då. Det var de starkaste pojkarna, men de tog sig lite vatten över huvudet, kanske en del. Det var inte bara kläder som kom. Nej, leksaker, bollar som vi såg. Och vi fyllde ett helt klassrum med alla saker. Och den ryska... den ryska... Byråkratin kom även fram här som vi såg. Vi fick öppna alla kartonger och visa allting och de skrev upp varenda lilla grej vi hade med oss.
Skulle kartläggas och allting. Då kan ni vara ganska säkra på att det hamnar där det är tänkt också. Det är det vi hoppades. Vi tror det trots allt. Det verkade som det samlade intrycket var att de jobbade verkligen för barnen, barnskötarna och lärarna som var där. Det var en omsorgsfull stämning, ja, känsla väldigt där. Omsorgsfull. Och rektorn, han var hemskt snäll. Han sa att det här är mina barn, allihopa. När de är ledsna är jag ledsen. Mm. Här ser vi Rika som visar tjejerna som hjälper då. Visar kosmetika som vi hade med oss. Lite smycken hade vi med oss som de fick av oss. Jag tyckte det var jättekul att sitta där. Jag trodde inte de hade sett något sånt där förut. Men de visste allt. Precis allt vad det var för någonting. Man hade aldrig med. Kunnat skaffa. Nej, de hade aldrig haft själva. Såna här saker. Så de var överlyckliga över det här verkligen. Tyckte det var fantastiskt. Ja, hur länge blev ni där? Vi var där i bara 2 dagar själva, på själva barnhemmet. Vi var på vägen 9 dagar. Mm. Så att... Hade kunnat stanna längre. Vi hann se när de fick skor och så vidare. Så att... De var väldigt stolta och sprang omkring och visade att de hade fått nya skor och sådär. Det var ganska nedslitet och gammalmodigt inomhus så att säga, interiörerna. Våra chaufförer, de är runt i 50-årsåldern och de sa att det var ungefär som på strax före kriget. Så såg det ut. Det var som i deras barndom. Här i Sverige, ja. Alexander här är rektorn. Jättetrevlig kille. Eller man. Den här tavlan här med alla porträtten, det är hans bästa elev genom åren. Han var jättestolt över det. Han kom och visade där. Och... Det är teckningar de har gjort. Ja, det är barnen själva som har målat. Och det här är små barn. 10-15 år som är ritade där. Helt fantastiskt. De har viss undervisning, det är en skolsal här väl? Ja, det är barnskötarna som undervisar. Lite ryska och lite hantverk. Det är inte mycket till utbildning de får, tyvärr. Men det är inte så att man kan använda de här 18-åringarna till att undervisa de yngre? Ja, de har inte fått läsa någonting. De äldre tar ju hand om de yngre, men det är mer ett föräldrar, låtsas föräldrarområde. Enda värme, varmvatten som fanns. Och här ser vi själva värmepannan som eldas med både kol och träbitar och ja, allt man kan hitta. Men det var varmt, konstigt nog, när man hade sett den här. Det var ju en praktisk panna egentligen. Kan stoppa i vad som helst. Ja, det var disken här. I köket. Och 2 badkormar och disken. Det var inte speciellt moderna grejer de har som sagt. Det är väldigt slitet och väldigt nedkört alltihopa det de har. De hade egna djur och en liten trädgård så att de klarade sig med maten ganska bra. Ja, ni åt väl där? Hur var det? Det var faktiskt jättefin mat. Mm-hmm. Jag var rädd i början då att det skulle vara konstig mat och så vidare. Och vi trodde att vi skulle äta all mat från barnen. Men det visade sig att det var jättefin rysk husmanskost vi fick. Näringsrik och alltihopa. Så att barnen mådde bra vad det gäller maten. Värre var det med de sanitära utrymmena. Toaletterna. Och 2 hål i mörkret för pojkarna och 2 hål i mörkret för tjejerna. I mörkret också? Ja, det var kolsvart där inne. Det kanske är någonting vi får skicka nästa gång då? Det är det vi har planerat, att komma med lite kranar och lite vattenledningar och så vidare. Toalettstolar kanske? Ja, det är väl det. De har verkligen ett stort behov. Vi träffade alla barnen då. Karin och Alex, våran tolk, ställde sig i deras stora sal och pratade med dem. Och förklarade vilka vi var, vad vi hade med oss för någonting och så vidare. Just för att vi ville tala om för barnen själva. Och att det skulle öka chanserna så att säga, att de skulle få behålla det. För jag tror att om man talar om för 205 barn, vad vi har med oss för någonting, då är det ingen människa som kan klara av att ta det från dem igen. Jag hoppas i alla fall inte det. Vi ska åka tillbaka senare också och kontrollera så att de har kvar. Och åka med mera grejer till dem. När kan det bli då? Har ni bestämt det? Nej, vi har inte satt något datum än. Men så fort det bara går egentligen. För att de har ett stort behov av det här. Karin och Rika, de bor ju nu i Moskva. Så att genom dem så kan vi ha bra kontakt fram till barnhemmet. Men varför har det nu blivit så här? Det är många barn på barnhem i Ryssland idag. Fattigdom. Mest. Alkoholism och missbruk och så vidare. Det är det som gör det.
Och när de här barnen blir 18 år så får de inte vara kvar längre på barnhemmet. Då blir de utkastade. Eller utkastade. De har inte råd att ha kvar dem helt enkelt. Staten har dragit in allt bidrag. De får inte vara kvar längre. Vad händer om de blir sjuka här då? 20 mil till närmaste sjukhus i Kasimov, större stad. De har ingen fordon så att de får planera med bussen som går 2 gånger i månaden. Det låter hemskt men så är det. Var det några sjuka barn då? Nej, de var ganska friska faktiskt. Vi såg inga sjuka barn alls faktiskt. Nej, de var relativt friska. Det var inget godis tror jag, det var det. Just det, bra tänder. De hade fina tänder. Vi kom med godis till dem här. Det tyckte de var jättegott. Vi fick ha tandläkaren nästa gång. Ja, precis. Nu känner de sig hemmastadda nu tror jag här. Så här såg det tag, hela tiden. Så fort vi tog fram kameran, då hade vi 20 ungar framför oss som hoppade runt och for. Och de var helt underbara faktiskt. Och de kom och tog och småbarnen ville hålla handen och känna på oss, ta i våra kläder och så vidare. Det låter som om ni längtade tillbaka. Ja, det var en fantastisk upplevelse faktiskt. Det är väl helt enkelt så då att vi får önska lycka till med nästa expedition. Är det någonting mer ni vill berätta nu så passa på. Vi ska försöka få ihop lite pengar och så vi kan köpa en bil åt dem, ett fordon. Det skulle vara jättebra. Så de kan komma snabbare till exempel till sjukhuset. För att jag tror att det fanns inga transporter heller, sa ni. Nej. Det är en liten by med hästar och mjölkkärror som åker fortfarande. Så att det är hemskt. Lycka till. Tack. Tack så mycket. Det är Visbys stolthet det här och Sveriges äldsta bebodda hus vi står framför. Visby gamla apotek. Huset är väl från 1200-talet någon gång. Och apotek var det här när man mixade och stod i med kemikalier på 1700-talet i varje fall. Det visste du redan, Andreas. Nu ska vi se på det andra introduktionsprogrammet i den akademiska kursen i kemins värld. Och idag så kommer det handla om atomen. Hur ska vi beskriva sådana ting som en gas? Osynlig för ögat, men ändå med egenskaper som vi vill förstå. Vårt språk är inte skapat att beskriva mycket små osynliga saker, så vi skapar synliga modeller. Även om man kan studera händelser under ett mikroskop, kan vi behöva modeller för reaktionerna. Alla kemister arbetar med modeller. Ett tankeverktyg för att förklara observationer, men också för att byta tankar med andra. David Pensack forskar kring nya läkemedel. Han använder sig av datormodeller. Computers are very nice tools to help us better understand how nature puts her building blocks together to create the substances which we encounter in our daily life. What you're looking at now is a computer graphics picture of DNA, the thread of life. What we're trying to understand in any kind of a model is exactly what's going on at the level whereby nature is doing whatever it is happening. We cannot get down small enough physically to see that. So what we have to do is try to simulate this. The problem is that these particles are so small that by and large chemists have never really had the chance to create a mental picture of what they're like. So what we have to do is develop models to enable them to think about things that are too small for them to actually look at. Nyckel- och låsmodellen är ett exempel. Här symboliserar nyckeln en medicin. Cellerna i våra kroppar består av många olika lås.
Om man hittar rätt nyckel till rätt lås kan man uppnå önskad effekt. Det är två mycket komplicerade strukturer som ska passa in i varandra. The problem that we have is, yes, you have a key and yes, it fits into a lock. Well, you have to worry about how does the lock and the key actually find each other, because they're both swimming around inside the body. There has to be some process of recognition whereby the key knows this is a lock that I want to interact with. And we call the process by which it approaches the lock the docking problem. We're trying to simulate it on the computer very much the same as worrying about how a boat pulls up to a dock, how it recognizes where the appropriate slip is. But what makes this different than the boat docking problem is that we have a very oddly shaped slip, the hole in the lock, if you will, and we have to make sure we put just the right key in there. Because if the key that we put in doesn't fit, you don't get the desired activity at all. And if we have a key that can fit into multiple locks, you begin to have the side effects problem. Stora modellstrukturer har öppnat en ny värld för läkemedelsforskningen. Modeller kan vara sofistikerade datoranimationer eller en enkel teckning på ett papper. Även en enkel modell kan med kreativitet avslöja förbluffande hemligheter. I had a cold. I was lying in bed for two or three days. So I said to my wife, bring me a sheet of paper. And I think I'll work on that problem of how polypeptide chains are folded in proteins. So she brought me a sheet of paper and the slide rule and the pencil. And I started working. Well, I succeeded. It only took a couple of hours of work that day in March of 1948 for me to find the structure called the alpha helix. Spiralen som gav Pauling ett Nobelpris. En gas kan ha tryck, volym och temperatur. Men vad händer egentligen i en gas? För att beskriva dess egenskaper använder vi den kinetiska modellen för gaser. Den utgår från att gaser består av ett stort antal partiklar i rörelse. Vi gör en modell. Vi antar att vår gasbehållare redan innehåller ett stort antal partiklar som rör sig helt regellöst i alla riktningar och kolliderar med behållarens väggar. Nu förstorar vi partiklarna och ser dem i slow motion. Dessutom tittar vi bara på några få för att göra modellen tydligare. När partiklarna krockar med väggarna utövar de en kraft på väggen. Kraften på varje ytenhet av väggen är just gasens tryck, som syns här på tryckmätaren. Vad händer om vi har dubbelt så många partiklar? Antalet krockar per sekund blir dubbelt så stort räknat per ytenhet. Trycket blir alltså dubbelt så stort. Vad händer med trycket om vi ökar volymen på behållaren men har samma antal partiklar kvar i den? Om volymen ökar har partiklarna mer plats och krockar inte lika ofta med väggen. Trycket sjunker till hälften. Dubbel volym ger alltså hälften så stort tryck och vice versa. Det här är inte atomer, utan en annan modell av gas. Is kan beskrivas så här, i en kul- och pinnmodell. Och vi kan modellera dess smältning när isstrukturen bryter ihop. Och även när vatten blir gas. Vi kan åskådliggöra den minsta enheten i våra mineral, en silikatjon. Men också hur tetraedrarna byggs ihop till större strukturer som asbest och glimmer. Vi kan modellera fram ett proteins form och vi kan skärskåda strukturen hos DNA. Inte bara livsviktig, utan också drömlikt vacker.
Välkommen till ett besök i kemins värld. Utbildningsradions distanskurs startar den 18 oktober och sänds söndagar och måndagar. Den intygsgivande kurs för de som vill, eller så kan man bara hänga med. Passa på att banda programmen. Men vem är det här? Seriens demonstrator, Don Showalter. Look at that. Han återkommer varje vecka, mer eller mindre vill. I want to tell you a little story about a piece of work. Actually, it was the work that won the Nobel Prize for me and for Kenichi Fukui of Japan in 1981, and that involved building models. There is an important class of organic reactions in which a chain is converted into a ring. Now, that looks like a rather simple process. It turns out to be actually a very important one in the chemistry of vitamin D. But when you look in detail at this process, all kinds of richnesses emerge. For instance, in the process of forming that ring, the two ends of the chain can rotate together like this, so that the red lines are on one side of the ring. Or, alternatively, they can rotate in another way, and now you see that the red lines are on opposite sides of the ring. Now, those are two different molecules. And the remarkable thing, and crucial for the chemistry of these molecules, is that one or the other of these rotations, not both, are followed depending on the number of carbon atoms in the chain. I wish I could tell you that every model that I have built has been as successful as this one. Some have been, and some haven't. Enough have been right to keep me going. Nu ska vi se vad som kommer nästa timme i UR-akademin. En önskan till att allt ska vara som förr, ska vara ordning så att säga. Och till ordningen hör att kvinnor är osynliga. Det räcker med att vi är synliga för att vi ska vara ett störande inslag så att säga. I den här maktstrukturen. Och evigt prisa dig.
Och i den här salmen eller sången hade Lina Sandell genomtänkt och systematiskt valt modersbilder för Gud. Det finns en bibelvers som liknar Gud vid en kycklingmamma. Och hon arbetade med det här systematiskt genom hela salmen. Och sen skickade hon in det till någon kommitté som höll på att ställa samman en sångbok. Det var någon av frikyrkorna, det här gällde, jag vet inte riktigt vilken. Och de antog den här sången, men med vissa ändringar. Och ändringarna bestod då att lika systematiskt som Lina Sandell hade använt det här bildspråket, lika systematiskt hade de lyft ut det och bytt ut det. Ditt moders hjärta brister utav förbarmande. När Lina Sandell talar om du ömma kycklingmoder, så blev det istället du arma faders hjärta. Och Lina Sandell hade skrivit om kycklingvingen under vilken vi kan få gömma oss, och då blev det faders handen istället. Och när jag hörde det här, så jag blev så oerhört upprörd och vansinnigt arg. Och det var som att någonting jag, det här är ju en process såklart, men plötsligt föll bitarna på plats. Alltså plötsligt såg jag hur oerhört manifest detta osynliggörande utav det kvinnliga och kvinnor är. Över mig beständigt ditt öga öppet står, och moders vingen räcker så vid som himlen når. Ja, var ganska nyprästvigd, och så var jag i en kyrka, och det var en av mina första gudstjänster, och där var med en präst i den här kyrkan, och efteråt så var han väldigt upprörd över det jag hade sagt, och han sa så här: du ska inte komma hit och sprida ditt matos. Och egentligen så tycker jag nu efteråt att det var en ganska bra bild. Någonting i det jag sa spred ett matos, och det var ju en ganska kvinnlig bild, tyckte jag. Det är ont om kvinnliga bilder i kyrkan. Fadern, sonen och den helige ande håller fortfarande en vakande hand över oss. Kristendomen i sig bär inte skulden, menar Lilian Portefé. Redan under antiken ansågs mannen stå över kvinnan. Under antiken fanns det bara en enda socialt accepterad kvinnoroll, och det var den gifta kvinnan. Hade man inte tillräckligt med hemgift att ge en flicka, då blev hon inte gift, och man hade heller inte råd att hålla henne kvar hemma, utan hon fick ge sig ut att försörja sig själv, och det fanns bara en enda möjlighet, att bli prostituerad eller bli hushållerska åt någon man. Och i och med att man inte var gift, så stod man utanför samhället. Hon hade hört vad som berättades om Jesus, och nu kom hon bakifrån i hopen och rörde vid hans mantel, för hon tänkte att om hon bara fick röra vid hans kläder skulle hon bli hjälpt. Och genast stannade blodflödet, och hon kände i kroppen att hon var botad från sitt onda. När Jesus märkte... Men vad Jesus gör, det är ju att han ger kvinnor ett värde, en upprättelse. Han erkänner kvinnor som
religiöst mogna, som värdiga medborgare på ett nytt sätt. Talar med kvinnor. Män talade ju inte med kvinnor överhuvudtaget, främmande män. Han bryter tabun. Det var någonting alldeles nytt han kom med. När Jesus uppträder, då är äktenskapet väldigt starkt understruket som ett samhällsideal. Därför att kejsar Augustus, han är ju väldigt rädd för att hela romarriket ska falla sönder. Det har varit ekonomiska problem, moraliska problem. Han försöker att satsa på kärnfamiljen. Och han gör väldigt stränga äktenskapslagar. Och just då, när man läser, tittar vad det står i evangelierna som är väldigt samtida med det här Augustus äktenskapspolitik, så ser man att Jesus spränger ju kärnfamiljen. Han gör ju precis tvärtom. Och han säger ju att i himlen gifter man sig inte. Hela den här uppfattningen att äktenskapet är någonting man inte satsar på, det hade att göra med att snart ska ju tiden ta slut. Jesus, han ska komma tillbaka. Och det är då man får ett nytt kvinnoideal, den ogifta kvinnan. Då får hon ännu högre anseende än den gifta, för hon väntar ju på Jesu återkomst. Och det är där vi har genombrottet, som jag ser det, just för en ny syn på kvinnan. Hon får ett värde i sig utan att vara knuten till en man. För mig är Gud vare sig en man eller en kvinna. Gud står verkligen över allt det. För mig är Gud mera något som jag tänker på i termer av livets källa eller ljus eller... Jag tror i min egen bön så är nog uttrycket snarare att Gud vars namn jag inte känner, så att säga. Jag prästvigdes redan när jag var 23 år, så jag var mycket ung. Det var så självklart på något sätt med den manliga modellen. Det var ännu... Även om det inte var strider om kvinnliga präster där jag var, så var det ändå så självklart att de flesta präster var män. Och det fanns en hel tradition och historia om hur man är som präst. Och då är man som män är. Vad som hände i mig var att jag blev väldigt intresserad av den här problematiken. Och har sedan dess mer och mindre arbetat med den. Och kom ju då så småningom att ta det steget att jag lämnade min tjänst där för att kunna ägna mig på heltid åt att forska. Och tycker då att det finns ett väldigt enkelt och klart och tydligt samband, som lite förenklat uttryckt är det att allt som ska beskrivas som stort och mäktigt och härligt, det är manligt. Och allt som ska beskrivas som detta motsatsen till stort och mäktigt och härligt, det ges kvinnliga förtecken. Kvinnor och män predikar inte lika. Vi har ju olika erfarenheter. Det kan finnas mycket som förenar, men jag tror också att det finns någonting som är unikt, som det har varit en brist på. Jag tror det har funnits en längtan efter den kvinnliga dimensionen i kyrkan.
ett av de viktigare bibelorden för mig är när Jesus säger: sanningen ska göra er fria. Det är ett rätt häpnadsväckande påstående med tanke på att sanningen tycks vara något som många människor fruktar allra mest. Dels på det privata planet, det är så mycket som vi tycker att vi måste dölja, men också på ett mer allmänt, samhälleligt och kulturellt plan. Ibland förefaller det som om hela vårt rättsliga och politiska system bygger på att sanningen inte ska komma fram. Vissa frågor ska förtigas. Vissa händelser ska det blundas för. Som kvinnlig präst är man ju någon som stiger fram. Och där tror jag att möjligen att för en del kvinnor så kan det vara provocerande om man jämför sina egna liv. Sally, kan du skicka mig brödet? Men jag tycker att min roll har varit mer att få ge uppmuntran. Här är en som vågar tala. Någon som gör anspråk på någonting. Det tycker jag är viktigt. De kvinnor som har tagits fram i kyrkan tyckte jag inte att jag kunde identifiera mig med. Men kvinnor tillhör ju inte de som har skrivit historien. Och därför så finns det ju inte så mycket bidrag, kvinnligt bidrag, som är lättåtkomligt. Man får ge sig, det tar lite mera tid. Jag har aldrig kunnat ta till med Maria riktigt. Hon är ju, förenar ju någonting som är oåtkomligt. Hon är både oskuldsfull, Madonna, och samtidigt är hon mor. Så att jag tycker att Maria-bilden har aldrig kommit nära mig egentligen som förebild. Jungfru Maria, det är en väldigt svår gestalt, för hon är så komplicerad. Om man tittar på vad händer när kvinnor mister de gamla gudinnorna, de här identifikationsmodellerna de har haft i myterna framför allt, ja, då så blir det en lucka. Därför att vem blir identifikationsmodell? Jo, det blir ju Kristusgestalten, och han är man. Han fungerar ju inte i såna här extremt kvinnliga situationer, det vill säga barnafödande och sådant. Utan då uppstår det en lucka här som måste fyllas av någonting annat. Och då kommer Maria-gestalten in. Och då skulle man kunna vänta sig att hon blir identifikationsmodell för gifta kvinnor, eftersom hon är ju moder, hon är Guds moder. Men det dröjer väldigt, väldigt länge till hon blir det. Från början så är hon identifikationsmodell för de asketiska jungfrurna. Det är den jungfruliga sidan av Maria som segrar ända fram till 1400-talet. Den Maria som kyrkan har hyllat, inte bara den katolska kyrkan utan också i den mån Maria har hyllats i de protestantiska kyrkorna. Så den Maria som kyrkan har hyllat, det är en kvinna som är mycket underdånig. En kvinna som är känd för sin lydnad. Och jag vet inte om det är precis det som vi kvinnor behöver som idealbild. Maria är dessutom en kvinna som inte är någon riktig kvinna, för hon är ju detta märkliga att hon är mamma, men hon är kysk. Hon har aldrig känt någon man, som vi säger det lite högtidligt. Och det här är ju en abnormitet, så att det vet ju varje kvinna och varje man också troligtvis, till det riktiga kvinnolivet eller till det riktiga moderskapet så att säga hör också en sexualitet. Men den kvinna som då benämns är könlös eller avkönad eller tillåt så att säga inte att vara en riktig kvinna. Kristendomen förbjuder naturligtvis prostitution
och man fick heller inte sammanbo med en man utan att vara gift med honom. Men sen utvecklade det sig så att rika kvinnor, förmodligen rika änkor som hade hus, de tog emot såna här fattiga flickor. Och det växte upp kommuniteter av kvinnor som försörjde sig på sina händers arbete, som det heter i de gamla texterna. Och vi vet det att alla kvinnor fick lära sig sy, väva, spinna. De kunde textilt hantverk med andra ord. Och det allra viktigaste, det var att de här änkorna, eller de som förestod de här kommuniteterna, såg till att de här flickorna fick lära sig läsa. Därför att det var ju, man väntade ju Jesu återkomst, och då måste man ju gå in i skrifterna och läsa om det här. Och de fick lära sig läsa. Och där har du grunden, den lilla kärnan, som sen växte ut till klostren under medeltiden. Så det var så det började. I Vadstena kloster finns sedan medeltiden den katolska Birgittinorden. Klostret grundades av den heliga Birgitta, en kvinna med ett starkt självförtroende. Hon kunde till exempel läsa och skriva, vilket var mycket ovanligt på den tiden. Hennes pappa var lagman. Hon har alltså hört väldigt mycket om rätt, om domarting och sådär. Att hon har blivit mycket intellektuellt skolad också på ett tidigt stadium. Och att det har fått henne att veta att jag kan saker och ting, jag duger till något. I vår kyrka är det också en klar mansdominans, så att säga. Den kyrkliga hierarkin är män och så vidare. Men jag tror att det finns en klar tendens nu till att kvinnor också vill vara med att bestämma. Kvinnor vill ha saker att säga. Och vi vet att vi har saker att säga. Att vi har annat sätt att se på saker och ting än män. Luther, han är ju väldigt kritisk mot allting som heter klosterväsen. Han gifter sig ju till och med nunna. Och det blir den gifta kvinnan som blir mönstret igen. Det är ju familjen som blir modellen för Luther. Och därmed så förlorar ju vi på protestantiskt område den här möjligheten att leva ogift i en kommunitet. Det är ju först på senare tid man har börjat ta upp den tanken igen. Bibeln börjar ju med en myt, en skapelsemyt, en berättelse där Gud skapar människan till sin avbild, till man och till kvinna. Och då vet vi väl det, att när det gäller det här revbenet så har det väl inte inneburit någonting bra då, utan där har, istället för att se det som ett uttryck för att man och kvinna är utav samma kött, så har man tolkat det i termer utav hierarkiska termer då. Kvinnan är underordning mannen. Man kan med all rätt peka på att Adam betyder människa. Och vad myten säger är att först finns det en människa, och det är
Inte förrän de är två människor får de egentligen kön. Det är först när de är två som de blir man och kvinna. Innan dess står det bara om en människa. Och att man kan också se det här som en berättelse om hur så att säga människan skapas som två kön. Men vem som är före och efter är egentligen irrelevant, för så länge det bara finns en människa finns inte heller könsuppdelningen. Man eller kvinna? Vem som kommer först är en fråga om att tolka. Ändå har så många kyrkofäder valt att sätta Adam framför Eva. Jag tror det är väldigt viktigt att påminna sig att det dröjde ända till början på 1800-talet när man kom underfund med kvinnans roll i fortplantningen. Därför förut så ansåg man att kvinnan var bara en behållare för mannens sed. Hon var blomkrukan där han sådde seden och barnet var hans. Och sen tror jag Aristoteles har haft en förfärligt stor betydelse för det här. För enligt hans sätt att se så är det mannen som står för anden eller själen och kvinnan hon är bara materia. Det som är specifikt när man är inom kyrkan, det är ju att man då kan använda religionen, att man kan använda bibeltolkningar mot oss. Man kan det, och det har ju gjorts. Sen tycker jag att det är en usel bibeltolkning, en ovärdigt sätt att använda bibeln på. Men det gör ju att när människor så att säga sätter Gud bakom sina argument så är det ganska svårt att resonera kring det. Och det är just i den här frågan så det är så svårt att skilja på sak och person. När jag blir ifrågasatt så är det ju mig, det är ju jag som blir ifrågasatt också. Jag blir arg. Och sårad. Man kan inte vänja sig vid det, tycker jag. Utan när det dyker upp så blir man tagen av det. Det är en mycket smärtsam kärlek, så att säga, det jag har till kyrkan. Och det är svårt att se vilken framtid jag har i kyrkan egentligen. Alltså för mig är kyrkan min religiösa, min andliga hemort så att säga. Och det är, när jag är kritisk, och jag är mycket kritisk, så är det en kritik som jag uttalar med en väldig smärta. Så jag önskar att jag önskar att kyrkan vore sån att jag inte behövde känna all denna kritik. Jag önskar att kyrkan vore sån att jag skulle kunna känna att jag är bejakad till fullo här. Det här var en dröm jag hade precis under den tid då jag gick och funderade på om jag skulle säga upp min tjänst här och ansöka om att få bli antagen till forskarutbildning i Uppsala. Och då drömde jag en natt att jag stod längst ner i kyrkan. Och den var ännu större än vad den är i verkligheten. Den var oändligt lång. Jag kunde inte se hela vägen fram. Och jag förstod i drömmen att man höll på att renovera kyrkan. Och då började jag gå mittgången ner och var tvungen att vara väldigt försiktig. Jag fick titta där jag klev för att jag inte skulle snubbla på alla verktyg och repstumpar och sånt där. Och då när jag gick där och tittade så såg jag plötsligt att de här träbitarna jag klev över var bitar av silveraltaret. Och jag begrep och tänkte i drömmen, de har tagit ner silveraltaret. Och blev oerhört glad över det här. Och började skynda mig ner för gången då. För jag tänkte att äntligen ska jag få se vad som finns bakom.
Och då kom jag så småningom ner hit fram till altaret där jag ju har stått många gånger då. Och det var ändå större än vad det är nu, så jag riktigt höjde blicken upp för att kunna se. Och då såg jag bara en ren vit vägg. En absolut tom vit yta. Och för mig blev det här en oerhört betydelsefull dröm. För jag tror att den säger någonting om både den process jag själv är inne i och det som vi kvinnor håller på att göra i kyrkan just nu. Där det gamla måste lyftas ut och där vi måste försöka hitta nya bilder, ett nytt språk, nya former. Men jag tror att det är viktigt att vi vågar låta den här väggen vara tom och ren ett tag. Att vi inte för snabbt målar dit nya bilder, utan att vi vågar vänta och se vad som växer fram. Du ömma kycklingmoder som vakar över mig, hur ska jag kunna älska och evigt prisa dig? Du varnar mig så troget. Ja, sägenomspunna städer, det finns det ju flera. Visby är onekligen en sån. Och för mig är faktiskt också Isfahan en sådan. Det namnet har en sån mytisk klang. Vi har varit där 3 gånger redan. Det stämmer. Men vi ska dit igen idag. Vi ska dit idag igen, ja. Så det blir den fjärde och sista gången vi besöker Isfahan. Och idag så ska vi få stifta närmare bekantskap med kakelfajansmosaik och hur man gör det. Det är ett mycket precisionskrävande hantverk. Och vackert blir det. Den som vill komma med mig och se den gamla hemlighetsfulla ruinstaden med alla sina kupoler och minareter i blå, oförgänglig emalj träda fram mitt i sin melankoliska oas bland fältens vita valmo och trädgårdarnas röda rosor. Den som vill komma med mig och se Isfahan under strålande majhimmel får vara beredd på långa dagsmarscher med brännande sol i dalarna och iskall bitande vind på höjderna över dessa Asiens bergsplatåer. Det högsta och största i världen som varit människosläktets vagga och nu är ödemarken. Efter århundraden av krig och förtryck återuppbyggdes Isfahan av safaviden Shah Abbas den förste i början av 1600-talet. Så inleddes en blomstringstid för konst och vetenskap i oasstaden. Filosofer och lärda samlades vid Abbas hov. Isfahan utformades med Koranens paradisstad som förebild. Thank you.
Här i den vitt utgrenade basaren arbetar många olika konsthantverkare och mästare av olika skrån med metoder och mönstertraditioner som förblivit nästan oförändrade i 400 år. Konsthantverk är den sista levande traditionen från den tid när Isfahan upplevde sin storhetstid. Tusentals hantverkare och konstnärer arbetade redan då med ett enda mål i sikte. Att i arbete visa islams härlighet och innersta mening i sten och guld, i siden och elfenben. Men endast det som står Allah närmast skola först komma in i paradiset. Det skola bo i härliga lustgårdar under lotusträd och akasior utan törnen. Det skola vila på kuddar smyckade med guld och ädla stenar under vidsträckt skugga och vid ständigt strömmande vatten. Koranens 56 sura. Som träd i en Edens lustgård reser sig moskéernas kupoler över staden. Som vittnen av sten om en djup religiositet och längtan efter en tillflyktsort i en hård och livsfientlig miljö. De gamla praktfulla byggnaderna restaureras och nya byggs med urgammal teknik. En ständigt grön skog av målade blommor och slingrande växter breder ut sig över alla murar. Livanernas valv liknar grottor med sprutande vattenkaskader skyddande mot den brännande solen. Det är rikt utsmyckade men den kanske mest praktfulla konstnärliga persiska byggnadsornamentiken, kakelfajansmosaik. Det är bara några få mästare som behärskar detta månghundraåriga hantverk. دارم کار میکنم و این کار معرخ هستش که حدوده در زمان سفر بیه از زمان سفر یه رونق گرفته و الان در مساجد و تکیه ها و خانه ها کار میشه. کار مراحل مختلفی داره. اول طرح وسیله طراح طرح میشه، بعد نمره گذاره میشه، بعد وسیله کاغذ بریده میشه و روی کاشه های رنگ و رنگ چسبیده میشه و فقط میشه چسبیده شد به این صورت در میاد و و بعد اطراف گلف به وسیل مقار در آورده میشه شد. با
با سوهان داخلش را سون میزنیم. حدوداً هر متر مربعیش دوازده روز کار میبره. هر متر مربعی از بستگی به کار که سه جور کار، ریز باشه یا دورش باشه. ریز باشه ممکنه 20 روز باشه، اگه دورش باشه طرحش ممکنه 12 روز 15 روز باشه. Kakelmålning och fajansornamentik är inte enbart till för att klä över byggnaderna, utan är viktig beståndsdel av dem. Kupolerna och valven är inte längre av denna världen. Det tycks sväva i luften och utgöra en förbindelse till en annan värld. Livanerna begränsar med sina öppna halvkupoler moskéns centrala gård, som bara täcks av den väldigaste kupolen, det oändliga himlavalvet ovanför. Vattenspegeln på gårdens mitt symboliserar den andra dimensionen, porten till själarnas mellanvärld. I skärningspunkten mellan detta livet och livet efter detta försjunker det troende i bön.
Andreas, när du som ung man i dina bästa år går ut och ska dansa, vad blir det då för dans då? Ja, det blir någon slags disco, discoliknande dans. Discoliknande, vad är det? Mm. Man står och rycker och så. Ja. Håller ja. Inte i. Nej, det gör man inte. Det gör man inte alls. Nej. Tango är det inte tal om förstås. Tango är inte alls tal om, nej. Oh nej, det har jag aldrig dansat. Det har du aldrig? Nej. Ja, men det är inte för sent. Nej. Fast du har blivit 26 år. Jaha. För att nu kommer en lektion i tangodans för både dig och mig och er där hemma. Håll till godo. Hej igen och välkomna till det 11:e programmet i vår serie om sällskapsdans. I det här programmet kommer vi att visa er tango och en lite mer utvecklad version av tango. Tangon kommer ju som bekant från Argentina, men de som introducerade tangon i Europa var Camille de Reynal och prinsessan Anastasia av Ryssland, och det gjordes redan 1907 vid en tangotävling i Nissa. Dansarna Maurice och Florence Walton introducerade tangon i England, och det skedde när drottning Mary inviterade dem till att dansa för henne 1914. Den tango som vi kommer att få se nu är däremot mera utvecklad av dansaren Freddy Kemp och hans partner Alida Pascal, där de dansade och vann en tangotävling i London igen då på Astoria Ballroom 1936. Jens och Maria kommer att nu att visa er lite av den typen av tango. Varsågoda, Jens och Maria. Då ska vi se vad Jens och Maria dansar för någonting. Vi kommer att börja med att be dem visa oss dansfattningen i tango. Som vi ser där så är den lite annorlunda mot de andra sällskapsdanserna. Jens har höger fot lite framför vänster fot. Maria vänster fot lite grann framför höger. Och är placerad lite mer till höger om Jens än i de övriga sällskapsdanserna. Vi ber dem vända på sig så att vi får se det hela från ett annat håll. Här ser vi att de har varsitt dansutrymme, och det är för att de dels ska skapa rätt balans i paret, och de har också förstås sin egen balans. Vi ber dem vända oss igen så att vi får se det från början. Och sedan så dansar vi då ett gåsteg. Jens börjar med vänster fot, Maria med höger. Det första steget dansas något korsat över stödfoten. Nu, långsamt. Det andra steget dansas med vänster skulderföring för Maria, höger skulderföring för Jens. Nu, långsamt. Och sen så visar de oss två steg av vänstervändningen, där Maria dansar vänster klack in till höger klack, och Jens dansar höger fot till sidan något bak. Nu, snabbt, snabbt. Därefter fortsätter de med den andra hälften nu av vänstervändningen, där Jens dansar vänster fot bak, Maria höger fram. Nu, långsamt och snabbt, snabbt, långsamt.
Sen fortsätter de med två stycken gåsteg. Nu, långsamt, långsamt, in till en progressiv link. Nu, snabbt, snabbt. Därefter fortsätter de till en höger promenadvändning. Och här är det viktigt att steg 4 dansas framåt något korsat för Jens och sidan något bak för Maria. Nu, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt. Och nu in till en höger twistvändning där Jens dansar stegen 5 och 6 över vänster klack och höger tå och utför en twist medan Maria dansar två små steg framåt runt honom. Nu, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt och snabbt, snabbt. Och så avslutar de det hela med en stängd promenad. Och där är det viktigt att Marias vänstra höft hela tiden dansar bakom Jens högra höft. Nu. Långsamt, snabbt, snabbt, långsamt. Nu visar de oss det här en gång till. Alltså två stycken gåsteg. Nu. Långsamt, långsamt. En vänstervändning. Nu. Snabbt, snabbt, långsamt. Och snabbt. Snabbt, långsamt. Två stycken gåsteg. Nu, långsamt, långsamt. En progressiv link. Och snabbt, snabbt. Och sedan en höger promenadvändning. Nu, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt. Och en höger twistvändning. Nu, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt, snabbt, snabbt. Och avsluta med en stängd promenad. Nu. Långsamt, snabbt, snabbt, långsamt. Nu visar de oss det här en gång till och jag instruerar bara rytmen. Nu. Långsamt, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt. Långsamt, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt. Långsamt, snabbt, snabbt, långsamt, snabbt, snabbt. Långsamt, snabbt, snabbt, långsamt. Och igen, långsamt, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt. Långsamt, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt. Långsamt, snabbt, snabbt, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt, snabbt, snabbt, långsamt. Nu kommer de att dansa det här igen för oss med musik. I den här versionen av tango kommer de nu att utveckla stegen lite till. De kommer att dansa ett drop over sway, ett chassis, en whisk och en foot change i den första hälften av dansrutinen. Och i den andra så kommer de att koppla ihop höger promenadvändning direkt med en höger twistvändning och vi förändrar rytmen något. Varsågoda, Jens och Maria.
Ja, det var vi hade att visa er i tango. Och nästa program, ja, det kommer att handla om jive. Och jive, det är i första hand en utveckling av bugg och jitterbugg. Välkomna då att titta på oss. Hej då! I'm racking my brains to think of a name to get to this tune so Barry can croon. And maybe old thing will give it a flame and that'll stop everyone humming a thing. Now the melody's dumb, repeat or repeat, but if it can't swing, it's got a good beat. And that's the main thing to make it complete, 'cause everyone's swinging a ding. So they call it the best one. It's not for Sammy K. Och här står vi och trycker oss upp efter Sveriges minsta bebodda hus. Det finns många sådana här rekord i Visby. Vi ska lämna Gotland nu och tacka härifrån, men vi återkommer hit igen den 1 november. Och nästa söndag är det förstås dags för UR-akademin också. Mm, så vanligt fortsätter vi då. Då kommer en ny kurs starta som handlar om videobandspelare. Hur man köper dem, klokast. Ja. Och så startar den nya kemikursen också. Så det gäller att hänga med där. Blir det ingen dans nästa gång? Jo, det blir det. Sällskapsdansen fortsätter med jive. Och spanskan går vidare. Och scenografin går också vidare. Men nu kan ni få koppla av utan några ambitiösa. Ha en skön söndag. Hej. Hej.